I den här genomgången ska vi göra, Joshua skriver Pythagoras sats så här. Han skriver Z upphöjt till 2 som är lika med X upphöjt till 2 plus Y upphöjt till 2. Förklara vad som menas med X, Z, X och Y. Och då kan vi ta fram Pythagoras sats som vi har i vårt formelblad. Har du glömt det här med Pythagoras sats, då går du in på dallesmatte.se och kollar på genomgång på dallesmatte.se här. Men vi ska titta på Pythagoras sats nu och då ser vi här att då har vi A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Det vill säga kateten upphöjt till 2 plus katet upphöjt till 2 är lika med den långa sidan som vi kallar hypotenusan. Så hypotenusan är ju Z här. Det vill säga vi skulle kunna vända på det här och skriva X upphöjt till 2 plus Y upphöjt till 2 är lika med Z upphöjt till 2. Och då har vi formen A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Så då har vi katet på X, katet på Y och hypotenusan som är Z.